Vi är ju många som just nu drömmer om att få göra saker igen som vi kunde göra innan corona. Ja, för att få ett hjälp att komma bort till den flygningen från... Gunnar Hunskar från norska Sandefjord till exempel. Han saknar att få resa så mycket. Att han har byggt en flygkabin inne i sitt eget kök. Med serveringsvagn och allt. Tankene och fantasin och det man kan leva sig in i. Det kan ofta vara kanske någon gång mer spännande att uppleva det verkliga. Och jag har lätt för att kunna sätta mig ner och drömma och låta som jag är i tankarna så länge jag har flygmotor i bakgrunden och jag har mikrofoner så blir det en väldigt morsom kväll. Ja, för att det ska kännas så verkligt som möjligt spelar Gunnar in meddelanden från piloten med motorljud på. Väskorna, ja, de placeras såklart uppe i köksluckorna. Och vägen till nödutgångarna är självklart upplysta. Då går turen till Malaga. Det är en favorit. Så jag gläder mig. God tur. Tack, tack. Ja, och är man lite extra påhittig så kan man visst göra en del grejer som man saknar. Fast på ett annat sätt.